Hej och välkomna. Vi är här idag för att presentera psykiatriverksamheten, hela kliniken. Jag heter Isak, jobbar på avdelning 28 som sjuksköterska. Jag heter Mia, jobbar på beroendemottagningen, också sjuksköterska. I psykiatrin i Blekinge så har vi ett flertal olika enheter som driver olika vårdformer. Vi har vuxenpsykiatriska mottagningar, vi har Piva Paka. Vi har beroendeenheten som består av både avdelning och mottagning. Vi har mellanvård, dagpsykiatri, vårdavdelning 28 och vårdavdelning 21. Vi har även barn- och ungdomspsykiatri, ätstörningsenheten, minnesenheten och den sexologiska mottagningen. Och lite kring vårt patientklientel. Åldrar, vi i vuxenpsykiatrin behandlar ju patienter som är från 18 uppåt. Och är du patient och är under 18 så är det BUP, barn- och ungdomspsykiatrin, som man får vända sig till. Lite kring diagnoser och problematik. Hos oss kommer allt ifrån en lättare depression, kris till lite tyngre diagnoser såsom schizofreni och bipolaritet. Det förekommer ofta samsjuklighet. Och lite kring vårdformerna, de skiljer sig också. Allt ifrån den frivilliga vården, HSL, till LPT, lagen om psykiatrisk tvångsvård. LRV, rättspsykiatrisk vård. Och vård av missbrukare och även vård av unga. Mm. Vissa av dessa patienterna har ju bara punktinsatser, väldigt kortvariga. Medan vissa kan ha lite längre, både vårdtider och även insatser. Så det skiljer sig lite. Och för oss så är detta precis lika vanligt som att få in en patient med en fraktur. Och till oss i psykiatrin så söker vi någon som är intresserad av personen bakom problematiken. Att man är intresserad av vem patienten är. Vi vill ha någon som är lösningsorienterad. Och någon som inte sätter fokus på det medicinska utan kan sätta större fokus på att arbeta med sina egna verktyg för att hjälpa patienten att komma åt och kunna hjälpa sig själv med sina egna inre verktyg. Vi vill ha någon som inte är feg för utmaningar. Någon som kan gå in i en tuff situation som ibland kan innebära både snabba och svåra beslut. Viktigt för oss är en person som vill och kan jobba i team men inte har några problem med att stå på egna ben. Teamarbetet för oss är väldigt viktigt då vi behöver kunna lita på varandra. Vi behöver veta att vi hjälper varandra när situationen kräver det. Teamarbetet är också viktigt då vi har olika kompetens, vi besitter olika personlighetsdrag. Vi har olika synsätt och förmåga att tänka på olika sätt då vi... kring diskussionerna kring patienterna är det väldigt värdefullt att ha. Mm. Och lite kring vad vi som verksamhet kan erbjuda dig. Det finns väldigt goda möjligheter till att utveckla sig och utmana sig både i form av utbildningar, handledningar. Men också så får du väldigt stor möjlighet att jobba personcentrerat. Inom vår verksamhet så handlar det väldigt mycket om att se patienten och personen bakom problematiken. Få in anhöriga och se till helheten. Som Mia tidigare varit inne på så är teamarbetet väldigt viktigt. Och det utförs väldigt ofta och kontinuerligt. Både internt på mottagningarna och avdelningarna. Men även mellan dessa aktörer. Och om du kommer till oss och vill och är intresserad att jobba hos oss så kommer du stöta på utmaningar. Du kommer behöva utmana sig att utveckla dig själv. Då vi ser en jämförelse med somatiken där en patienten kommer in med en fraktur. Där är det ofta väldigt i större utsträckning färdiga rutiner, mallar kring hur vi ska åtgärda problemet. Men hos oss så kan det vara två patienter som kommer in med precis samma grundproblematik men kräver två helt olika bemötande behandlingar och tillvägagångssätt. Och därav så behöver du jobba med dig själv för det är du som är verktyget till att lösa problemet. Hoppas att ni tycker att detta är lite spännande och intressant. Så är ni supervälkomna till oss.